Sluta leka get right och försök hjälpa laget sluta istället. Sluta kelk istället. Nej, men det är någonting jag gör bra och din pappa gillar det, va? Ja, det... Jag vet inte vad jag har för svar till det faktiskt. Nej, precis. Ägman då. Jag kan inte heller säga så mycket med din farsas kuk i munnen, alltså. Den är så jävla grym. Jävlar vad du är sad, alltså. Shit! Va? Jag mår riktigt bra, alltså. Jag pustar skador. Shit, vilka vanpappa. Den is there. Den is there. Mate, den is there. Jag dör. Dör, alltså. M4 is there. M4 is there. Två på B. Ja. Shit, jag är på dig. Jag är de pushar bakom oss. Ja, men vad kul för oss. Nej, inte så kul.